Varmt välkomna ska ni vara till rapportkommentarer direkt. Den här gången är det SSM som har stängt böckerna för det andra kvartalet. Och här för att snacka om det är Mattias Lundgren. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Du är ju ganska ny på jobbet, tog över efter en annan Mattias. Ros hette han i efternamn. Mm. Hur har det varit det första välkomnandet? Det har varit väldigt bra. Min första dag på jobbet var 10 juni. Så jag har inte direkt gjort något avtryck i den här rapporten, men jag har fått ett fantastiskt välkomnande och jag har roligt varje dag att komma till jobbet. Det är fantastiskt kompetenta människor och det är jätteroliga projekt att jobba med, så att, jag har kul. Ska vi börja med siffror då? Jag behöver nästan lite hjälp, för det är svårt att jämföra mellan kvartalen, känner jag, med de nya redovisningsteknikerna som ni använder. Om du kan säga kort hur det har gått. Ja, till att börja med så ska jag säga att jag tycker ju om de här nya redovisningsreglerna. Jag har ju själv en bakgrund på NCC och Bonava. Och vi använder dem, eller vi har använt dem länge där. Redan när jag jobbade där. Och nu gör även SSM det. Och jag tycker att det är bra att redovisa resultat från en bostadsutveckling när folk flyttar in och faktiskt betalar för lägenheten. Det matchar kassaflödena och det. Man visar saker när de händer, helt enkelt. Sen blir det, som du säger, det blir ryckigt. Resultaten kommer vid inflyttning. Det är klart att ett kvartal som vi hade nu, kvartal 2, där vi egentligen inte har några inflyttningar, då får vi inga resultat från lägenhetsförsäljningar, oavsett om hur mycket vi säljer eller hur lite vi säljer. Och jämför vi med ett kvartal där vi hade inflyttningar för att lägenheter blir klara, så det kan vara svårt att jämföra bakåt. Men det ger en väldigt bra bild av vad som faktiskt hände under kvartalet. Är det viktigare kanske att kolla på längre sikt? Är det svårare eller mindre tillförlitligt att kolla på enskilda kvartal då, menar du kanske? Ja, absolut. Absolut. Vi har ju idag 2 stycken större pågående projekt i SSM. Då, Westside i Solna och sen Metronomen. Och där har vi ju ett vinstinnehåll som kommer framåt. Men det kommer först när det är inflyttning. Mm. Så ja, man måste förstå vad som händer och kommer att hända då om man vill följa bolaget. Mattias, du är ju interim vd än så länge. Ja. Hur ser det ut med arbetet med att rekrytera någon? Det vet jag egentligen inte, för det är ju styrelsen med styrelseordföranden i spetsen som rekryterar vd. Jag har sagt till dem att jag kommer vara en bra benchmark för dem. Och jag, som sagt, jag är jätteroligt på jobbet. Och det är mitt fokus just nu då. Så jag är kvar tills det finns en permanent vd. Och det här bolaget har en väldigt bra ledningsgrupp. De har väldigt bra personal. Så att det står och faller inte med att det kommer in en vd snabbt. Utan, de letar reda på en bra person. Mm. Ett stycke i rapporten som jag fastnade vid. Det låter som att ni ska ta tag i företaget ordentligt och röra om. Ni ska skapa förutsättningar för långsiktig finansiering av bolaget. Ni har köpt tillbaka lite av obligationerna på marknaden egentligen. Hur går tankarna, resonemangen? Vad är det ni ska ändra? Till att börja med så det arbete som pågår nu egentligen efter att Q2 blev klar är att vi tittar på lång- och kortsiktig planering, då, en budget för nästa år men också en affärsplan för de kommande 3-5 åren. Vilka projekt har vi? Vad ska vi göra som hyresrätter? Vad ska vi göra som bostadsrätter? Och så vidare. Och en komponent i det är ju att säkra en stabil finansiering så att de här projekten verkligen kan startas när vi vill, så att vi har kontroll. Och det är ju ingen hemlighet att SSM har en obligation som förfaller i maj nästa år. Vi har väl tänkt att hålla på med den här typen av verksamhet betydligt längre än så. Och då är en förutsättning stabila finanser. Så det håller vi på att titta på. Vi har inte någon lösning att kommunicera här och nu hur det där kommer att se ut. Utan det återkommer till när vi har den på plats. SCB var ganska snabba idag med att kommentera i en kort analys. De satte rubriken att det finns risk för nedskrivningar i den pusselbiten i den här finansieringsdelen. Har du någon kommentar på den? Ja, alltså, det finns ju ingen risk för nedskrivningar som en direkt koppling av en finansiering eller en refinansiering av bolaget. Däremot när vi går igenom projektstocken och lägger ut den över tid och tittar på vad ska vi göra i projekt, så det är klart att det kan finnas enskilda poster som man behöver omvärdera om
en detaljplan inte bedöms bli klar i samma tid som tidigare, om vi bedömer att vi måste rita om ett projekt till andra lägenhetstyper eller skapa en hyresrättsprodukt som ser lite annorlunda ut än en bostadsrättsprodukt. Och då är det redovisningsreglerna som styr att vi måste skriva ner lite gamla värden om det är fallet. Mm. Men det vet jag inte idag, utan vi måste göra jobbet med en affärsplan och den kommer vi nog kunna kommunicera ungefär när vi kommunicerar Q3 skulle jag tro. Så då får vi se. Förändringar i övrigt i bolaget, finns det några förändringar i målsättningen? Jag tänker på 70% av bostadsrätterna ska kosta under 2 miljoner, var ett långsiktigt mål. Mm. Stämmer det fortfarande? Ja, vi har inte kommunicerat något annat och innan vi har gjort den här affärsplanen så har jag inget underlag till att tycka annorlunda. Generellt så kan man säga att SSMs hela vision går ut på att öppna bostadsmarknaden för så många som möjligt. Och då måste man jobba med prisvärda bostäder. Och då kan man inte jobba med för stora lägenheter där man säljer 5-10 kvadratmeter extra. Utan man säljer funktionen ett rum och kök, funktionen två rum och kök. Så att yteffektiva, smart planerade och prisvärda bostäder, det kommer att vara. Är det exakt 70%, vilket är ganska mycket ettor, eller kommer det vara lite mer för 2 år framöver? Det vet jag inte, det ska vi se. Mm. Och när vi ändå pratar om det, du har jobbat länge i den här branschen. Vad är din syn på bostadsmarknaden i Stockholm? Ja, i grunden så är min syn otroligt positiv. Det är betydligt fler människor som vill bo och jobba i Stockholm än vad det finns lediga bostäder till. Min fru är barnmorska. Och hon har en kollega som flyttar hit från Finland. I Finland har de överskott på barnmorskor. Här i Stockholm har vi ett underskott på barnmorskor. Så hon har varit här och jobbat över sommaren. Men hon kan inte stanna. Hon hittar ingenstans att bo. Vi kan inte lösa brist på barnmorskor. Vi kan inte lösa andra problem som vi har. Om vi inte får till prisvärda lägenheter. Och marknaden finns ju där. Sen är det idag ett problem på finansieringssidan för många att kunna köpa sin bostad. Så där behöver vi hitta lösningar. Nu har väl Q2, om jag tittar på det, inneburit en liten ljusning. Det sker fler transaktioner på marknaden än under Q1. Priserna går upp lite. Jag tycker inte man ska prata om en prisökning så, men de har stabiliserats och det ljusnar lite. Och marknadssentimentet, förväntningarna framåt, är ju faktiskt på prisökningar. Så att det finns fortfarande en stock med ganska högt prissatta nyproduktionslägenheter som behöver omsättas fortfarande. Men fundamenta finns där och frågan är bara när kommer marknaden igång. Mm. Och om vi kopplar det här till era projekt, du nämnde Metropolen och Westside Solna. Kan du ge oss någon uppdatering på hur det går? Ja, det går framåt med stormsteg. Mm. Vi har ju Westside i Solna där inflyttningarna börjar sista veckan i september, men framförallt Q4 i år så börjar inflyttningarna där och sen kommer det vara inflyttningar under första halvan egentligen 2020. Det projektet rullar på och vi ser ut att hålla tidplanen som den ligger nu. Metronomen, den ligger lite längre fram i tid då, så att, men även där tidplanen ser ut att hålla, den som ligger nu, och inflyttningar börjar under nästa år, kommer successivt hålla på under nästa år. Och ja, i takt med det så får vi in kunderna och vi får in pengarna och vi kan resultatavräkna. Finns det någon uppdatering? Det har ju varit ganska omskrivet, det har ju varit byggförseningar tror jag som föranledde att det blev tvister mellan köpare och er. Finns det någon uppdatering i den juridiska? Ja, men det är helt rätt att projekten kommer igång lite senare än tänkt. Mm. Det finns egentligen inga uppdateringar i den processen, utan vi är ju, ska vi kalla det, väldigt intresserade åskådare vi också, för att rent formellt är ju en fristående juridisk person, bostadsrättsföreningen, som driver den här processen med eller mot personer som har skrivit förhandsavtal och sen nu inte vill leva upp till de åtagandena. Och vi tycker att det är otroligt viktigt att den här, kallar det den svenska modellen med bostadsrätten, att den verkligen fungerar.
För den fungerar ju bara om alla medlemmarna i den här ekonomiska föreningen står för sina åtaganden. Det är deras insatser som finansierar den gemensamt ägda fastigheten som man äger och förvaltar i en förening, i en bostadsrättsförening. Så att nu vann föreningen tvisten här, det första. Så att det ser ut som den svenska modellen håller, och det tycker vi är bra. Men som sagt, vi återkommer i Q3 och sen i Q4 med inflyttningar, och att vi har bevis på att allting fungerar också. Men det tar vi då. Ja, apropå Q3 och Q3, det är ju innevarande kvartal, Q4 är en bit framöver. Har du några viktiga datum eller händelser som vi borde hålla koll på framöver? Det finns ett par. Det finns ett par som jag vågar säga högt. 3 september är ett mycket spännande datum för SSM. Det är till att börja med min födelsedag. Men det är också då vi ska ha spadtag för det första hyresrättsprojektet som vi kommer köra. Det är ute i Täby och heter Turf. Täby Turf, det projektet. Det är spännande inte bara för att det är den första hyresrätten. Det är också spännande för att vi har sålt det till en aktör som kommer till Stockholm för Göteborg, från Göteborg. Så det bevisar verkligen attraktiviteten här i Stockholm. Så Wilhelm heter fastighetsbolaget, ägs av Första AP-fonden. Och det byggs av Mekon som är vår nya samarbetspartner vad gäller entreprenad. När vi nu har bolagiserat och sen säljer vår entreprenadverksamhet till just Mekon. Så det är nytt och spännande och en fantastiskt intressant affär det här med hyresrätter. Så att 3 september är ett stort datum för oss. Och sen är det 19 november naturligtvis när vi släpper Q3-rapporten. Just det. Då får jag säga stort grattis i förskott. Många spännande projekt. Tack så mycket för att du kom hit, Mattias. Tack själv.